Hur känns det att få åka på turné? Ja, det är alltid trevligt. Det har jag gjort ett antal gånger. Jag tror jag har varit med i nog den 18:e valrörelsen eller något sånt där, om man tar med alla. Den här valrörelsen finns ju inte på någon lista, men det är alltid stimulerande intressant när det drar ihop sig till val. Ja, du tröttnar inte på politik? Nej, det gör jag inte. Politik berör ju oss människor i vår vardag, och det mesta runt om oss beslutas av politiker. Man kan ju bli trött av politik, men inte på. Vilken fråga tycker du är viktigast i det här valet? Ja, viktigaste frågan är alltid: hur har våra barn det och hur blir deras framtid och deras omsorg och deras skola? Det är alltid svårt att välja en fråga. Det är klart, man vill man ta de riktigt stora övergripande, så kan man ju säga att miljöfrågan, klimatfrågan är oerhört viktig och den berör ju våra barn. Blir vattnet och jorden och luften förorenad, då är det inte mycket annat som är av något värde. Och det är ju ännu nästan mer fundamentalt att vi har fred på jorden. Har vi inte fred och frihet, då kan vi ju tala om allt det andra hur mycket vi än vill. Du pratar lite om etik här. Ja. Tycker du att etiken är kvar i politiken eller börjar den försvinna? Ja, det finns väl. Jag vill inte, det varierar väl. Men om inte man vågar tala om etik och etiska värderingar, då är det ju detsamma som man menar att allting flyter, och då har man gjort det till något relativt, och relativiserar man, då är man väldigt farligt ute. Alltså, det finns knappast något ord som är så misshandlat som ordet frihet. Frihet, och då menar man att man i stort sett har rätt att göra som man vill och som man tycker. Men vi lever i ett sammanhang. Det sätt på vilket vi lever påverkar vår omgivning och oss själva också förstås. Så etik ska man grubbla mycket över och fundera mycket på. Men man ska akta sig så man inte blir fundamentalist. För man är inte, vad ska jag säga, någon gud som kan säga att jag har rätt. Men jag kan säga att jag strävar efter att göra det som är rätt. Ja. Är det tillräckligt mycket visioner i politiken idag? Nej, det är det inte. Det skulle vara, vad är det för samhälle vi vill ha? Det vore väldigt trevligt om debatterna handlade mer om det. Vad är det egentligen för samhälle vi vill ha i många avseenden? Då fick man med mer av värderingar, mer av etiska resonemang. Då blir det ju väldigt ofta kronor, nog så viktigt. Skattetryck, nog så viktigt. Men jag skulle gärna se mer visioner.